Den 20 september 1841 föddes Sven Abraham Sjögren i Bästås. Hans föräldrar hoppades att han skulle bli präst, och han började också 1863 vid Lärverket i Jönköping. Abraham drogs mot den kyrkliga banan och fick predika tre gånger i Lekeryds och Ögestorps kyrkor. Men först 32 år gammal tog han studentexamen, och därefter väntade studier vid Uppsala universitet. Eftersom han var betydligt äldre än sina studiekamrater blev han något av en husfar. Men hans betyg räckte inte till att bli präst. Istället kom han att tillträda en tjänst som föreståndare vid Nya Varvets dövstumsskola i Göteborg men kunde också använda sig av sina teologiska studier då han även verkade som fängelsepredikant. På denna bild från dövstumsskolan ser vi honom sitta längst till höger. Abraham Sjögren kom att göra stora insatser för hembygden Långaryd men också för Småland. I Göteborg ordnade han uppförandet av Smålandsstugan som fortfarande står i Slottskogen. Innan dess hade han bland annat gjort besök i Stenar för att bese hembygdstugan där och få idéer. Han köpte sedan för 120 kronor på en auktion i skubbhult Femsjön stuga som han lät frakta till Göteborg. Abraham Sjögren var också medlem i Smålands Gille i Göteborg. En stor insats i hembygden gjorde han mellan åren 1903 och 1908 i och med vägbyggnadsföretaget Holmen-Färjaryd. Abraham Sjögren hade omkring år 1898 låtit uppföra gården Solbacken på en plats som var en av de mest natursköna i trakten högt belägen, med stora ekar och en hänförande utsikt mot Långaryds kyrka. Med hjälp av dräng och piga drev Sjögren själv jordbruket fram till 1914 då det utarrenderades. Han blev en föregångsman i frågan om förbättrade driftsformer, gödsling och utfodring. Det var på Solbacken han avled den 20 oktober 1926.